Stämpla in på kontoret, slöfock. Vi synar generation porr och så har kronprinsessan av Sverige gått på en mina i Mammons rike. Välkomna. Mammons rike. Påsken är över, äggen skalade och Jesus är uppstånden. Ja, han är sannoliken uppstånden. Och som tre yrvakna, fjuniga små kycklingar så sitter de här i mitt lilla rede. Agri Ismail, Åsa Linderborg och Claes de Fer som är dagens gäst. Du är ju författare och medarbetare på EFN och du har varit med här förut. Du vet hur det funkar. Du är varmt välkommen. Tack. Jag tänker att innan vi sätter igång med dagens avsnitt så ska vi ändå konstatera här att Donald Trump återigen har vikt ner sig. Det var någon som sa "Don't bring a knife to a gunfight", Agri. Det är det han har gjort här. Det är det, eller Taco Tuesday, att Trump always chickens out. Och det hände på en tisdag som han vek sig. Men det är väl bra för världen att han gör det. Bra för världen och bra för Iran, eller? De går stärkta ur det här. Ja, men det tror jag. Jag tror att Iran är i ett bättre läge. Eller varför regimen? Regimen är i ett bättre läge geopolitiskt än det var innan det här kriget. Det tror jag. Don't worry, help is on the way. Ja, precis. Ja, man kan skoja om det här, det är ganska tragiskt. Mammons rike. Men vi ska inte börja med Iran, vi ska börja med pornografi. Alltså, citat, sexuella skildringar med syfte att väcka underhållning eller lust. Jag var tvungen att googla vad egentligen porr betyder. Det kan ju låta harmlöst, den här definitionen, men porren är ju problematisk kan man säga. Människor exploateras i porr och utnyttjas samtidigt som konsumenterna också då löper stor risk för att bli beroende. Och beroendet där kryper ner i åldrarna. Studier som har gjorts de pekar mot att så mycket som hälften av alla barn och ungdomar i åldrarna 9 till 16 konsumerar porr mer eller mindre återkommande. Det är hemskt. Eller vad säger du, Åsa? Nej, men jag bara sitter och tänker på alla porrtidningar som jag läste hemma hos min pappa i den åldern. Och du tog ingen skada av det? Ja, det kanske andra ska svara på, men jag tror inte det. Ja, vi vet för lite om varandra, du och jag, Claes. Men jag bara tänker att när jag var barn, då hade Lektyr och FIB Aktuellt, de hade ju 600 000 sålda ex i veckan. Alltså det fanns rätt mycket pornografi och omlopp då också. Och kanske lite oskyldigare, men jag vet inte. Hur mäter man? Jag tror som poäng, jag tror man ska prata om så här. Både vi ser med förslaget så kommer de vad det ska finnas för digitala riktlinjer och lagstiftning till det. Då tror jag det är den digitala porren som är farligare. Både dels för att det kan finnas en mötesplats mellan offer och förövare, men också för att jag tror att den digitala plattformen är mer beroendeframkallande än tummade lektyr. Exakt så. Det tror jag är en jävla skillnad på. Ja, det är nog ofräscht att läsa samma tidning som din pappa. Det var du som sa det. Skärmen är mer oskyldig i den meningen. Sen, alla barn rotar hos sina föräldrar. Ja. Men man rotar mer i barnens mobiler, lägga in porrfilter. Säkert. Tror jag nog. Är det någon som gör det här? 9 till 16 år säger du. Ja, eller hur? Slutar efter 16 då? Nej, 9 år är ju ändå väldigt... Då flyttar de över till en annan population bara. Okej. Nej, men alltså 9-åringar som kollar porr, det känns ju inte jättefräscht. Nej, man hade ju... Jag minns ju tiden då man slog upp snuskiga ord i ordboken. Och det var så man fick sina kicks liksom. det var länge sedan. Alltså, Slog det upp inget jättebra snuskiga ord i ordboken? Ja! jag fick en fantastisk bild framför mig. En 10-årig agrismen som sitter... Ja. Och så bläddrar vi vidare till samlag. Nej, men så här. Jag vill komma hem till mig, jag. Tack. Nej, men alltså, det finns någonting för att vara lite så här porrdåligt med den digitala porren som dödar vår inbildningsförmåga. Om man tänker sig
de här bilderna som man snurrade på, liksom all teknologi har ju alltid använt porr väldigt tidigt. Och mycket av det har ju med åskådarens inlevelseförmåga. Man inbillar sig vissa saker och så blir det sexigt. Men samtida porr, du behöver inte ens knappa in någonting. Du går in på Pornhub så finns det massa videos. Och så tänker du, jag vill se någonting särskilt. Så klickar du på sökrutan och så kommer det upp massa förslag. Och så har du 3 skärmar där och så blir du liksom bombarderad av sexuella bilder som du inte behöver förhålla dig till. Och jag har varit väldigt negativ till AI tidigare i det här programmet. Och här tror jag ändå att AI-porren kommer göra någonting positivt. För du är tvungen att sitta där och skriva ner vad du tror du tänder på. Prompta porr. Prompta porren. Och i det promptet så tror jag någonting händer som är intressant. Det är inte intressant att bli bombarderad av sexuella bilder bara rakt på så. Nej. Men finns det sajter där man kan prompta porr redan idag? För det är inte så att man promptar porr i ChatGPT eller i Claude? Nej, men OpenAI har ju undersökt huruvida de ska ha erotisk... alltså en möjlighet att sexchatta med ChatGPT. Eller en vuxen variant av det. Men det finns ju AI-flickvänner och det finns ju sådana AI-tjänster redan nu. Och det området tror jag kommer utökas något enormt. Det är inte som utbud och efterfrågan. När vi var yngre så kunde man sitta och vänta 4 timmar på att det skulle börja en bra eller dålig film på SVT så att man såg den. Klipp till och det du beskriver med Pornhub och så med Netflix. Kan vi välja allt och få precis vad vi vill ha hela tiden? Till slut vill man inte ha någonting alls. Det finns alltid något som gör att det tar längre tid. Då går väl porren samma öde till mötes som filmkonsumtion. Man sitter och zappar i 25 minuter så kommer man fram till att man går och lägger sig istället. Alltså. Jag tror inte riktigt att det funkar så. Jag tror att sex har drivkrafter som inte går att jämföra med någonting annat. Men jag tror så jag är inte alls säker den på här att... du hela tiden kan få det du vill. Det är väl den spänningen som kommer försvinna. För förut har ju porr och sex legat längst bort. Men det är samma sätt som en bra film kunde ligga. Nu kommer en amerikansk film till Motala. Då gick man man i huset. Nu kan du ta vilken film du vill. Det blir ju detsamma... Det blir inte samma läckerhet. Sen är det också själva kurerandet. För jag menar, din pappas lektyr och aktuell rapport, det var ju liksom, det var nakna kvinnor och sen så ibland var det folk som hade samlag. Men här är liksom oerhört mycket mer, det är så nischat och du kan skräddarsy dina behov på ett helt annat sätt. Varje år så släpper ju Pornhub sina listor över vad som är mest tittat på. Det skiljer sig från land till land och sådär. Men jag tycker ändå att det är intressant att vi pratar om porr ganska mycket nu. Men det är aldrig de som är i porrfilmerna. De struntar vi i nu för tiden. Förut var det de som var stackars kvinnor bla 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 bla. Det är helt ute. Nu är det konsumenterna som är offren. Och den stora faran och synd om och så här. Det är ändå ett perspektivförskjutning alltid till konsumenten. Ja, det ligger den här som åtminstone förut har legat på SVT Play Pleasure som handlar om en ung tjej som åker till USA för att spela in porrfilmer som jag tycker är otäck för den så jävla verklighetstrogen och som visar på något sätt både vidrigt men också balanserat och man kan dras in i det där som det perspektivet. Sen tror jag som du säger, vi pratar ju kanske om porr på ett helt annat sätt, både med de här, vi skrattar åt de här rankingarna som kommer varje år, men sen tror jag också så här, det som sker nu när Dramaten sätter upp fäbodjäntan igen. Det är ju ändå på något sätt så här, har porren någonsin varit i ett så fint rum? Finns det något finare rum än Dramaten? Kan vi börja med det? Nu sätter de upp fäbodjäntan. Det kommer också göra någon form av normalisering kring att prata om det här och titta på det så här, som absolut. Vi inte varit i närheten av tidigare. Men där är ett feministiskt kollektiv som sätter upp den också. Och här tycker jag är intressant med könsskillnaderna då. Att kåta kvinnor, jättebra. Kvinnor som onanerar, tjejer som onanerar, helt naturligt, jättebra, frigörande. Män som gör det, nej, vad konstigt. Det där kan gå snett, det får inte vara för mycket. Så här finns det ju enorma skillnader i hur vi ser på varandras sexualitet. Men sen tror jag också, även om det är ett feministiskt kollektiv som sätter upp det så kommer det fortfarande öka att folk blir nyfikna på att se ursprungsverket. Ja, vad var den? Och då kommer det komma till en annan... Och där är ju inkörsporten för mycket fin svensk porr. Så. Verkligen. Du tänker på utan trosor i Tyrolen. Kuksa göken kanske. Sätt upp på Stadsteatern snart. Hörrni, en annan aspekt av det här, det är ju då att antalet misstänkta manliga förövare i sexualbrott, våldtäkt och dylikt, de skyller sina brott på
porrmissbruk och får till och med, har Aftonbladet visat genom en granskning, får också sänkta straff när man hänvisar till Det var inte jättemånga exempel. Inte jättemånga exempel, men är det här på något sätt en relativisering inte bara av porr utan kanske också att vår syn på det här med missbruk? För att är man missbrukare så behöver man inte ta ansvar, eller? Men det är väl det enda missbruket i så fall där man inte behöver... Tänk så här, en som åker fast för rattfylla, så här, ja men jag är alkoholist, ja men då... Jag behöver hjälp. Ja, men man blir ju straffad då. Jag tror att det var ju några exempel som Aftonbladet ändå hade hittat där, när man har fått straffsänkning på grund av att man hävdar att man har ett porrmissbruk. Dels är det ett sätt att skylla från sig, det var inte jag, det var porrindustrin. Men sen tror jag också att vi vill liksom att porren ska fördärva människor. Det finns ett sånt narrativ. Kanske. Jag bara hittar på här nu. Jag funderar högt. Om du har gjort någonting fel, det spelar ingen roll ålder, så är det naturligt att skylla från sig. Det var inte mitt fel, så det var ditt fel. Om du har dessutom, som du säger, lägger på ett lager av smarta försvarsadvokater som säger att om du skyller på det här så kanske det går lite lättare. Och sen det tredje, om du har det mest ondskefulla som finns i ett kapitalistiskt samhälle, porrindustrin. Det är rätt enkel väg att gå. Det är verkligen. Men vad jag också tänker på, om man tittar på den här artikeln som Aftonbladet har, så visar den ju väl att det var en man som var dömd för pedofili väl, som skyllde på porr. Att bilderna som fanns på hans dator var till en följd av porrmissbruk. Ja, där skulle jag ändå säga att den tingsrätten har slarvat lite med förståelsen för vad pedofili är. För att man kan ju vara porrmissbrukare och aldrig någonsin tända på barn. Och det såg vi i den här dokumentären som Diamant Salih gjorde på SVT om pedofilringen, om ni såg den. Det var ju djupt upprörande. Inte minst därför att de fick så låga straff, tycker jag. Men det var ju också då med porrmissbruk, som att det skulle vara något som är en tydlig definition, och det är det ju inte. Nej, det funkar ju inte som med knark, att man hela tiden... Det är inte progressivt på det sättet. Eller i varje fall... Nej, alltså det är som med typ tv-spelsvålds moralpaniken som fanns för några decennier sedan. Där tanken är väl att man ständigt hela tiden söker sig till grövre saker. Och då är det antingen våldsporr eller pedofili eller liksom hur man än definierar det. Och jag vet inte om jag har sett några undersökningar som tyder på att det här är sant. Utan det är snarare liksom, du kan ju vara beroende, din hjärna får en dopaminkick av liksom ständigt porrtittande, men jag tror inte att det finns någonting som tyder på att för att den här dopaminkicken ska inträffas måste man hela tiden söka upp grövre saker. Nej. Utan det är snarare liksom den eviga tillgången till materialet. Inte, nu har jag redan sett någon få en avsugning, så nu måste jag se något. En till. Ja, precis. Slutligen då, är vi för toleranta mot porren, eller är vi på väg mot någon slags ny moralistisk porrförbudssamhälle? Och vad tror du? Jag tror att det är som alltid med porrfrågan, att det drar åt två håll. Tror jag. Men jag tycker det var intressant när feministiska rörelsen på 60-talet var väldigt liksom kroppspositiv, sexpositiv. Och sen så börjar man vända på linsen då, och så gör man gemensam sak med väldigt konservativa krafter. Stoppa det här. Och det finns ju liksom skäl till det, att problematisera frågan naturligtvis. Men den är jättekomplicerad. För att den handlar om våra drifter. Jag tycker den är spännande. Mammons recap. Kultur är lyx och man har råd med den när det styr på pengarna. Fråga Magda, där vi pratar om allt det som ingen annan tar upp. Mammons recap. Tidigare i veckan så rundade astronauterna ombord på Artemis 2 månen. Det var första gången en människa fick se hela månens baksida på en och samma gång. Artemis 2 har fått förvånansvärt mycket uppmärksamhet i skuggan av Irankriget. Och det är inte utan att man kommer att tänka på Apollo-uppskjutningarna under kalla kriget, då på något sätt mänsklighetens uppmärksamhet riktades mot den här raketen som var på väg upp till månen. Vad tror ni, är det den enande kraften som kan liksom förena oss människor från öst, väst, norr och söder i liksom the conquest for moon?
en påminnelse om människans anpassningsförmåga och tekniska framsteg. Vad tror du, Claes? Du som är riktig humanist. Jag tror inte ens den här händelsen kan ena oss i slutet på den här dagen. Alltså, Nej, verkligen. det känns som en fullständigt nostalgisk kick att tänka att det skulle gå till på det sättet. Jag tror porren kan ena oss bättre. Ja, det finns vissa likheter mellan de här raketerna. Och, Hur tänker du då? Som fallosymbol? Ja, det är lite som fan. Men Otroliga sköter. det jag undrar över är... Jag känner nämligen personligen som totalt ointresse för rymden och månen. Och jag blir alltid lite fascinerad av speciellt kanske mäktiga vita mäns intresse för rymden. Vad tror ni att den kommer ifrån? Kan det vara just det här med fallossymbolen? Raketerna? Det finns feministiska texter från 90-talet som hävdar det. Nej, men man måste ju också minnas typ, när ryssarna sköt upp Sputnik så var det ju inte en enande kraft, utan då blev ju USA livrädda. Snarare en mobiliserande kraft. Ja, nu jävlar ska vi bräcka dem för att de har kommit längre än oss. Men det är ju någonting fint att kunna visa. Jag visade min son när raketen liksom lyfte. Och det... Du gjorde det? Ja, han är ju rymdintresserad som alla 4-åringar. Så det gör ju någonting. Bilderna är väl fina och så. Det var en Nutella-burk som flöt och det blev lite memes på det. Ja, jag är inte så där jättepepp själv, men det är väl... Jag märker ingen superentusiasm. Min mormor tolkade för Yuri Gagarin när han var i Sverige 1964. Så jag kan inte säga att jag är ointresserad av det här. Men alltså, på månen, alltså i min familj så har det varit mytiskt liksom, det här med månfärd och så. Månens baksida. Alltså jag kan inte bry mig mindre. Och mitt intresse dog just det här med att vem som helst med mycket pengar kan köpa sig 1,5 minut i rymden. Och, alltså om man flyger till Mars. Det skulle vara intressant. Det ska vara på riktigt. Eller? Det ska vara på riktigt. Det ska vara något nytt. Man ska flyga långt och det ska vara riktigt jävla dyrt, tycker jag. Alltså riktigt dyrt. Men inte ens det är ju särskilt. Det ska finnas ett vetenskapligt syfte som jag förstår åtminstone. Jag tror att det här är tillbaka till så här som porren. Det finns ju saker som varje ålder är intresserad av. En del slutar aldrig leka med bilar, en del slutar aldrig fascineras av rymden eller dinosaurier. Vi är barn! För en vecka sedan, lördagen den 4 april, var det den internationella minröjardagen. Samtidigt så deltar Sveriges kronprinsessa Victoria i en ganska omfattande PR-kampanj för Försvarsmakten där det publiceras bilder på hur de placerar ut minor. Och det här är intressant för att Sverige har i över 30 år argumenterat för ett internationellt förbud mot personminor i enlighet med Ottawa-avtalet. Men nu vill Liberalerna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna få Sverige att lämna det här avtalet. Samtidigt så går alltså Victoria ut och placerar ut, alltså inte personminor. Men är det här, kan det vara ett lite dolt ställningstagande från hovet här? Tycker Victoria att vi ska lämna Ottawa-avtalet, tror ni? Jag tror att det har blivit en dålig PR-kampanj. Jag tror inte man har tänkt på vad en mina representerar. Och att man måste säga att det är en fordonsmina och inte en personmina. Bara den kvalificeringen gör ju det hela lite luddigt. Alltså vem bryr sig en mina liksom? Det är pressavdelningen som har dålig koll här. Utan att lägga in någon värderingar så måste man ju vara tydlig med vad som sker med länder i förskjutningar när det pågår ett krig. Det är det enda jag tycker är bra med USAs försvarsminister, det är att han kallar sig för krigsminister. Vi kallar ju försvarsindustrin i Sverige för försvarsindustri. Vi ska göra för krigsindustri naturligtvis. Alltså vi måste ju prata om vad det handlar om. Att vi sen rustar upp så gör vi det på exakt det här sättet för försvaret. Men det kan ju också bli då anfallskrig på olika sätt. Vi kan ju inte svara på det sättet, men vi måste kalla det för vad det är, och då är en mina alltid en mina. Men jag förstår att hon gör det här därför att hon utbildar sig till officer. Och då ska man lära sig hantera minor. Problemet är att det filmas och läggs ut och används i en kampanj i en fråga som är politiskt sprängstoff. Och även om man tycker att Sverige ska ha ett starkt försvar, det tycker jag också. Jag tycker inte vi ska gå i krig, men jag tycker vi ska ha ett starkt försvar. Så vill jag ändå inte ha personminor. Jag tycker minor överhuvudtaget ska bort. Det var och vi ska hålla oss kvar vid Ottawa-fördraget. Jag tycker det. Och vad är nästa grej då? Att hon följer med Paul Jonsson, försvarsministern heter Frankrike, och tittar på deras kärnvapen. Alltså vad är...
Alltså, Det är ett sluttande plan. Var går gränsen? men försvar, krig är krig. Alltså, så här, man kommer ju ha massa otäcka Nej, vapen. men det är skillnad på krig och fred. Ja, Det är skillnad på krig och försvar. Jo, självklart. Ja. Men det är frågan hur man använder det. Det är bara vart du riktar, så att säga, vem som sköter första kulan. Om du försvarar det eller Jag tycker krigar. du kommer bort från själva frågan om... Tycker du att Sverige ska lämna Ottawafördraget? Nej. Men jag tänker mer på... Då så. Ja, vi släpper det Nej, då. men, Claes, jag Nej, men- tolkar det mer som att du vill att man ska kalla en häst för en häst. Ja, exakt. Så Nej, men med, jag fattar. Krig och Men försvar handlar om att döda en människor. mina. Är ja, men mina bra? nej, men vilket vapen tycker du är bra? Nej, men det finns Nej, ändå men- en skillnad. För att, jag menar, om man tar Irak till exempel, där finns det 20 miljoner minor som är nedgrävda. Krigen är över. Saddam är död. Alltså allt, men ändå finns minorna kvar. Alltså 90% av alla minor skadar civila och 40% av dem är barn. Ja. Alltså en mina känner inte skillnad på om det är en soldat som trampar eller ett fordon eller om det är en personbil eller Och där tyckte jag ändå en att unge. vår försvarsminister Maria... Vad heter Paul hon? Jonsson heter han. Nej, förlåt. Inte, Utrikesminister. Maria Malmö Stenegård. Ja, Stenegård. Som jag inte har sagt snälla saker om tidigare, men här när den här frågan kom upp i riksdagen och det var en kristdemokratisk riksdagsledamot som i radion kallade minor för en hemförsäkring för Sverige, vilket Va? är en märklig jämförelse. Men hon var rätt tydlig, dels med att minor finns kvar även när krig inte finns kvar, så krigen är över. Och att även om man drar sig ut Ottawa-fördraget så betyder ju inte det att man inte måste förhålla sig till olika mänskliga rättigheter som ändå finns. Där personminor och användandet av personminor är i direkt strid med. Så det är inte bara typ, men alla andra gör det. Det är väldigt många länder som har lämnat Ottawa-fördraget. Alla Rysslands grannländer vill göra det nu liksom. Men det gör det ju mindre till ett krigsbrott bara för att man inte är med i ett fördrag. Stackars Claes, nu hamnar du på något sätt i bänk där du sitter och försvarar personminer. Så är det ju inte. Nej, så är det inte. Men jag är mer nyfiken på, om vi bortser från de här fördragen så tycker jag så här, alla vapen kan användas mot civila. Jag ska säga att alla vapen används mot civila. Det håller jag med om. Och jag tycker det är svårt med den här typen av att säga så här, och mina var det dåliga vapnet, vilka är de bra Jo, men vapnen därför att som poängen tycker är ju okej? just att minorna ligger kvar. Jo, Forever and absolut. ever and Men ever. Jag tycker inte att det är så enkelt, men jag vill inte hamna i situationen där jag påstår att det skulle vara bra med minor. För det tycker jag förenklar det väldigt kraftfullt. Jag tror att så här, när man börjar gradera det på det sättet ska man säga så här, vi behöver ett försvar, det håller jag med om, det ska vara skitstarkt. Vi tillverkar vapen, det kommer användas någon gång. Vi slutar på något sätt alltid prata om hur det ska gå till sen. Hur liksom förs krig. Jag hoppas att de aldrig kommer att användas de vapen det som vi... hoppas väl vem är det som hoppas något annat? Nej, men alltså... Jag tror ingen som hoppas... jag Alltså, tycker- varför gräver man ner minor för? Det är inte för att man hoppas att barn ska bränna av sig benen. Nej, det är väldigt fast få som man gör det. vet att 90% av alla minor För att kommer man tror att det kommer resultera vara i... priset av det. Och det är ju det som är det otäcka med väpnade konflikter. Att det är jävligt många som får betala ett fruktansvärt högt pris. Hörni, mina vänner, kan vi inte nu enas höll jag på att säga, sjunga We shall overcome. Men vi kan väl i alla fall konstatera gemensamt att somliga prinsessor de försöker förbjuda minor, andra lägger ut dem. I veckan så kom uppföljningen på Dan Josefssons uppmärksammade granskning, det svenska styckmordet, en vad hände sen-historia om de anklagade obducenten och allmänläkaren. Efter det att den här serien på 4 program hade gått, då skickade ju folk brev till mig. Jag vill be om ursäkt för att jag i alla år trott att ingen rök utan eld. Ännu en gång, ursäkta. Har ni sett den här 5:e delen? Åsa, du har gjort det. Jag har också gjort det. Vad ska man säga? Nej, det är väldigt rörande och gripande. Jag grät. Det är en svensk tragedi där. Ja, det är det. Nu förbereder alltså advokater till obducenten och allmänläkaren för att en resning eller ett ex gratia förfarande, så man ser att de ska få ett skadestånd utan egentligen att svenska staten tar ett ansvar. Det är frågan, kommer de få det? Hur mycket borde de få, AG? Alltså kommer de få det, troligtvis i det här fallet för det är så medialt, men det är väldigt sällsynt i Sverige. Vi gör ju väldigt sällan det. Och när någon väl får det så är det nästan
alltså det är för låga pengar. Senast var de här bägge pojkarna i Kevin-fallet. De fick 1 miljon vardera. De hade gjort anspråk på 40 miljoner och fick 1 miljon vardera. Precis, det är samma journalist, Dan Josefsson, som ligger bakom det här. Jag tänker att om inte Gunnar Strömmer liksom tar fram checkblocket här och betalar ut ett skadestånd. Vem ska då göra det? Ja, men då tänker jag att man kan läsa igenom Per Lindeberg som har skrivit Döden är en man, som den första boken som handlar om Katrina Costa-fallet. Här är det väldigt många som har hetsat fram de här läkarnas öde. De skulle kunna, de är namngivna, de skulle ju kunna skramla ihop då till ett skadestånd kanske. Det är många som det är borde många skämmas sidor, idag. många namn. Ja. Det är många som borde skämmas idag. Ja, det. Frågan är om de gör det. Jo, det är flera som har gått ut och sagt att de skäms faktiskt. Det är så här, tiderna förändras. Nu var det länge sedan jag läste den här boken, men min generella uppfattning är att det är inte så mycket i Dan Josefssons granskning, förutom att de talar ut och så vidare, som skiljer. Det finns inget nytt avslöjande. Skillnaden mellan de här tidigare fallen vi pratar om, de här personerna är ju också, de är inte dömda för mord, de är dömda för gravskändning, va? Eller säger jag fel? Jag tror det. De fick en frikännande dom för mordet och i den frikännande domen så skriver man att det är ställt bortom allt rimligt tvivel att de har begått brott mot griftefriden. Så det stora... Det går inte att överklaga. Nej, det går inte att överklaga. För det var preskriberat. Du är heller inte dömd för ett brott som du har... Alltså, ibland kan du... Eller det finns ju fall i folk har suttit i fängelse i 20 år och så kommer man fram till nej, det var inte du som mördade den här personen, du ska få ett skadestånd för det. Det finns något att ta på. Det här är ju det här otäcka gränslandet med hur samhället har stått ut och vem är skyldig till det. Det är ju svårare så att säga att få Gunnar, jag tror inte det här kommer att gå igenom. Sen håller jag med om, den här boken var otäckt, den är svår att ta sig igenom. Exakt så, den var liksom helt inte... utskälld. Exakt. Och det är tidsandan som har ändrats. Och Dan Josefssons dokumentär, den är ju så bra gjort och tillgänglig och så, det blir så effektfull på många sätt och vis. Men igen, det finns inte så mycket som är nytt. Det är tidsandan som har ändrats. Missförstå mig rätt, jag tycker de här personerna ska få det, men jag tror inte de har en chans. Men jag undrar, skulle det här kunna hända i vår tid nu igen? Eller är det här på något sätt en rest av det mindre pluralistiska Sverige? Men alltså vi har ju just genomlidit hela MeToo-revolutionen byggde ju också på att man anklagade människor för saker som det faktiskt inte fanns evidens för. Så det skulle jag nog säga. Men där fanns det väl ändå någon form av opposition? Eller var det så att alla gick åt samma håll på det? Här var det alltså, här är det anhöriga, det är vänner till de här två som har blivit av med jobbet. Ja, det här är ju gått ända upp i domstol. Men vi har ju Thomas Quick som har, apropå Dan Josefsson, som har granskat det också, som har blivit dömd för saker som också var bara Galle Mattias. Om vi tror att rättsövergrepp aldrig skulle... Alltså, det kommer att få fler exempel på... Nej, vi är absolut inte vaccinerade. Särskilt inte nu när det var så mycket Hallabaloo-lagar som och testas. Digitala medier. Så du kunde driva upp ett drev på ett helt annat sätt än vad man kunde då. Så man kommer ihåg, demonstrationerna kring det här var ju också helt otroliga. I en tid när man trodde att läkare, jurister, överhet inte begick brott överhuvudtaget. Nu har vi ju lärt oss mer om det. Så nu är ju allting möjligt. Plötsligt, vilket gör att så ökar risken otroligt mycket mer för att någon inte klarar av att hålla sig nykter som ska ta de viktiga besluten. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Handelsbankens vd har gjort det. Volvo Cars vd också. Framkallat de anställdas vrede genom att beordra dem tillbaka till kontoret. Folk efter det här covid har fått en dålig vana att jobba hemifrån. Som jag tyckte, det var det första jag sa. Nej, nu tillbaka till kontoret som gäller. Och det är av det enkla anledningen att jag är så övertygad om att spontan kommunikation och icke-planerade frågeställningar är det som ger oss kreativitet och ger oss förbättring. Och det går inte att sitta hemma och bara göra det man är tillsagd att göra. Covid var en märklig parentes, men en sak lärde den oss och det var att jobba hemifrån. Att vrida klockan tillbaka och kräva full närvaro på kontoret som man nu gör. Det är svårt. AG, vad säger du? Skulle du kunna ta ett fast jobb som kräver 100% närvaro på en redaktion? Inte just nu, nej. Inte just nu? Ja. Hybrid, hemma eller på kontoret? Ja, det är... Får jag fråga en sak? Det där är ju en fråga som är ställd på ett sätt. Det finns ju massa jobb som inte har den här lyxen. Vi kommer till det här. Snabbt. Ja. Det är bra. Du tänker på arbetarklassen. Det arbetande folket.
Ja, inte bara de. Ja, läkare. Ja, jag skulle jättefint. säga, det finns ju rätt många som inte kan programledare. Det är jättefint att ha idéer, Förlåt. Claes, men avbryt inte Nej, det mig. ska jag inte göra. Nej. Yes sir. Kommer stå dig dyrt. Hemma, hybrid eller på kontoret? Ja, det är frågan. Somliga gillar det, andra inte. Det finns också stora åldersvariationer. Det visar en undersökning som nationalekonomen Jonas Grafström gjort. Det här tycker jag är intressant. För 81% av de yngsta, alltså åldrarna 18 till 25 år, de kan tänka sig att arbeta på en plats utan distansmöjligheter, medan bara 44% av 39 till 49-åringarna skulle göra det. Det är ganska logiskt, Åsa. Folk med barn i dagis- eller fritidsåldern, de vill vara flexibla och jobba i hybrid. Men de unga, de vill Som har liksom... tillgång till en bostad där det går att jobba hemifrån till att börja med. Exakt, en viktig synpunkt. Men det är också så att alla kan faktiskt inte jobba hemifrån överhuvudtaget. Exakt. Och du känner väldigt starkt för dem, Claes Defer. Ja, det gör jag. Men jag känner alltså inte bara av ädla motiv. Jag tror det finns en väldigt massa människor som mår dåligt, som inte tar tag i sina problem, som har missbruksproblem och håller sig hemma istället. Du kan dölja väldigt mycket. Sen tycker jag det ena. Det andra är om du jag tror socialt rätt snabbt kan komma utanför, om du kan välja att vara hemma mer än om du får arbetsplatsens gemenskap. Jag tycker själv att arbetsplatsen blir roligare om det är mycket folk där, men då har jag förmånen att arbeta på en redaktion som består av kreativa människor där man kan ha tid att prata med varandra och så vidare. Och sen då som sagt frågeställningen att vilka som överhuvudtaget kan förhålla sig till möjligheten att jobba hemma. Sen tror jag oavsett hur många undersökningar det finns så tror inte jag folk blir mer produktiva när de sitter hemma. Jag tror bara det är skitsnack. Aha. Jag tror att man blir produktiv av möjligheten att få vara hemma en dag i veckan ändå. Alltså man kan byta däck på bilen. Eller Lördag, söndag kallas det. Man kan göra sina ärenden och sådär. Och det minskar också trycket. Det blir inte så mycket köbildningar på helgerna och sådär. Men Det minskar trycket i hela samhällskroppen, tror jag. Det problemet är ju... Jo, men det tar du ju igen sen. Därför att du jobbar igen det på kvällen eller på helgen eller så. Alltså vi som har kontorsjobb, vi kan ju jobba hemifrån egentligen när vi vill. Och vi jobbar ju väldigt mycket hemifrån. I London det med... Skillnaden är de som har kroppsarbete. Alltså läkare eller hela arbetarklassen. Man kan inte som rörpulare vara hemma. Och det var ju en kul grej med hela covid, där det var bara, men varför är det de här invandrarna som sprider? Man bara, för att de kör buss, de har inte valet att sitta De jobbar i hemma. hemtjänst, de kör buss. Ja. Nej, men om man kollar på typ så techföretagen var ju bland de första i USA som bara, det här gick för långt, det här hemarbetandet, vi behöver folk på plats igen. Och typ Apple hade som krav att man skulle vara på plats måndag, tisdag, onsdag, och folk blev supersura för de hade skrivit på avtal som sa att man skulle kunna vara hemma. Det är ju anställningsavtalen som man skrev på under pandemin som ligger till grund för det här. Men jag tror att flexibilitet är bra. Jag tror att en dag i veckan inte gör en stor skillnad. Men det är väldigt många kontorslokaler i Stockholm som är väldigt tomma. Ja, så det finns ju både för- och nackdelar med alltihop det här. Men vad vi vet är att om man går ner lite tid eller om man har den här hybridmöjligheten så blir man friskare i alla fall. Så att det är ju en vinst i sig själv. Men det är en enorm orättvisa att om jag skulle vara sjuk så kan jag ju jobba hemifrån. Jag behöver inte ta den karensdagen. Medan en som jobbar i vården eller på föres eller sådär måste göra det. Så det är ju en ekonomisk fråga här som handlar om ganska mycket pengar till slut. Därför tänker jag alla som är skitförbannade på sina arbetsgivare nu att de beordras tillbaka till kontoret. De ska inte ha någon enda åsikt om karensdagen, om den ska vara kvar eller inte, tycker jag. De ska bara hålla käften faktiskt. Håll käften, säger vi. Men om du får influensa, alltså du är däckad, tar du inte ut en sjukdag då? Säger du att du jobbar hemma istället? Alltså om jag säger så här nu att jag faktiskt aldrig haft influensa så kommer jag få det imorgon. Men jag har haft tur. Inte så att du känner lite småförkyld, du är däckad. Ja, men alltså det är klart att man kan jobba väldigt mycket utan att behöva gå till jobbet och snora ner andra och smitta. Så man kan ändå få ur sig väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och det vet vi ju att folk gör. Alltså, det är färre karensdagar inom medelklassen nu efter hybriden kom in än tidigare. Medan arbetarklassen fortfarande måste ta ut sina karensdagar.
Och det blir ju dyrt. Men vi får inte glömma här, det var ju faktiskt så att facken gick med på frysta löner mot ökat distansarbete. Nu dras på något sätt det här tillbaka. Är det medelklassen och facket som har blivit lurade här återigen? Jag minns inte om det var en explicit så här quid pro quo, men det var ju så att under pandemin så gick ju facken med på en löneökning som inte motsvarade inflationen. För att Sveriges arbetare skulle ta ansvar för landet och inte skena på inflationen längre. Ja. Och vi har ju gått tillbaka i köpkraft typ 10 år. De allra flesta i Sverige har gått tillbaka i köpkraft och tjänar inte lika mycket som de gjorde innan pandemin. Fastän det är 2026. Och en motvikt mot det här var att vissa, de som jobbade på kontor, skulle få det mycket mer flexibelt. Nu tas det bort. Så nu har hela Sveriges befolkning, förutom de ultrarika, blivit fattigare. Och så har man blivit av med den lilla bonus som man hade, alltså medelklassen åtminstone hade. Mm. Vi ska se vad svenska folket har att säga i frågan. Jag gick nämligen ut för att höra deras vittnesmål, deras berättelser. Och det här är det skakande resultatet. Hur många dagar i veckan jobbar du hemifrån? Du kan ju ha hybridmöten. Det går ju inte. Jag monterar stål. 7. Sitter du i soffan? 5. Har du inget kontor? Jo, det har jag. Men vad säger din chef? Vill han inte att du ska på kontoret oftast? Jag är min egen chef. Jag kör skogsmaskin. Vad fan, det är ju bara en massa knegare ute på stan idag. Jag är frisör. Då är det svårt. Ja, det är väldigt svårt. Vad ska du bli när du blir stor? Musikproducent. Det är lite av ett jobb där man kan sätta sig och göra det var som helst. Du ska vara på kontoret 5 dagar i veckan. Take it or leave it. Vad säger du då? Man får se vad jag kan göra med den tiden jag har. Lärare. Jag jobbar mest på jobbet. Man jobbar bättre om man är på plats. Ja, det gör man. Frisör, det är så ett yrke som jag inte tänkt på, att man kan inte jobba hemifrån. Nej, men en påminnelse om Klas käpphäst, att alla sitter faktiskt inte och jobbar på kontor. Nej. Verklighetens folk, de är... Men sen finns det de som inte jobbar när de jobbar hemifrån heller. Nej. Det finns ju... De som har hybridmöten, säger att de har hybridmöten men bara sitter hemma och fika. Ja, verkligen. Usch. Aldrig träffat som så människor. Men Åsa, du måste ändå vara nöjd med de här. Du som anklagar mig när jag är ute på stan, du bara är ute och intervjuar en massa ekonomiskt obundna dagdrivare. Träffar jag riktiga... Du brukar tråla utanför Dramaten. Men även där rör sig svetsar och de som kör skogsmaskiner. Ja, men jag sitter som näsan släpar här. Alltså. Där fick jag... Men jag vet inte hur vi ska sy ihop just den här frågan. Men jag säger som Glenn Killing, distansarbete, en het potatis. Mm. Shop och Sally, bing, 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 bing. Spänstigt program vi har här idag. Tyvärr så måste det avslutas. Men det gör vi som vanligt med en köp- och säljrekommendation. Klas de Fer, jag tänker att du får börja. Köp eller sälj den här veckan? Det finns 2 sidor av detta mynt. Men jag vill då sälja ordningsvakterna i Stockholms tunnelbana för att de slänger ut den här jätteduktiga trubaduren William Sundman Säv. Traditionellt konservativt skolad trubadur som spelar utan att tigga eller något annat. Sjunger, tycker du, väldigt vackert och har blivit utkastad för att han stör ordningen. Och det här är då min uppfattning en konsekvens av tiggeriförbudet, att vi inte får yttra oss och så vidare. Och det enda han gör är att sjunga, spelar och skapar, tror jag, trygghet och glädje. Och då blir han utkastad. Skämmes SL, säger jag. De säljer vi rakt av. Rakt av. Åsa Linderborg, köp eller sälj? Men jag säljer också, Mark Rutte. Ja, Mark Rutte. Men jag behöver inte ens motivera detta. En lismande Mark Rutte. Nej, men alltså jag skäms faktiskt. Men jag skäms nog inte lika mycket som de som trodde att det skulle vara så oproblematiskt att gå med i NATO. Men ni vet ju min inställning till det här. Men jag tycker det är pinsamt. Ja, tackar vi till porr. Ja, precis. Säljer honom rakt. Tänker honom i en Pornhub. En smaskig rulle. Smaskig. Agri, höj nivån här nu. Snälla du. Köp eller sälj? Jag säljer också faktiskt. Nej, men så här. Försvaret har ju tissat och tassat på att vi ska dra in en röd dag för att få mer pengar till försvaret. Och
Ja, det har de gjort i Danmark. De har tagit bort BD-dagen där. Precis, och om man ska göra det i Sverige så tänker jag att vi ska ta bort en röd måndag som annandag påsk. För när det är på en fredag som man har ledigt, då är allting frid och fröjd och man blir lycklig av liksom, torsdagskvällen, man bara en lång helg. När det är på en måndag, då är hela veckan förstörd för att man vet inte när man är i tid och alla ens deadlines är förstörda. Och, nej, jag tycker inte om lediga måndagar. Men Agri, alltså, du tycker ändå att man ska ta bort en röd dag? Ja, försvaret måste byggas upp. Men herregud, det kan ju betala på annat sätt. Förbjud hemarbete så kommer det där lösa sig automatiskt. Det kommer inget problem. Ja. Bra budgetdisciplin från Claes de Fer. Det får bli sista ordet. Tack för att ni var med här. Tack för att ni lyssnade. Vi är tillbaka om exakt en vecka igen. Hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.